Den senaste tidens mord och skjutningar i Gävle och Sandviken har fått socialdemokraterna i kommunen att reagera. Nu gäller det att ta tag i brottsligheten, sätta hårt mot hårt och krossa våldet. Hur vill de göra det? Vad är planen exakt? Kan ni gissa? Jo, nu ska Gävle kommun satsa hela 3 miljoner kronor på fritidsgårdar. Japp, 1970-talets fritidsgårdsmyt lever kvar än idag. Gefle Dagblad intervjuar Åsa Wiklund Lång som är socialdemokrat och kommunstyrelsens ordförande i Gävle, och hon säger följande. Det kan vara föreningsliv som vill anordna aktiviteter. Det kommer att vara fritidsgårdar som har utökade öppettider. Då tänker vi hela jul- och nyårshelgerna så att det finns aktiviteter i stadsdelarna. Jag ringde till Åsa Wiklund Lång för att förstå hur hon tänker här. Men tyvärr så fick jag inget svar. Men det jag hade frågat Åsa är om hon känner till forskningen som gjorts om fritidsgårdar. Som bevisar att de faktiskt inte är ett effektivt medel för brottsbekämpning. Tidningen Kvartal har till exempel gjort en genomgång av forskningen på fritidsgårdar och deras brottsförebyggande påverkan. Och de konstaterar att det inte finns belägg för att påstå att fritidsgårdar gör någonting för att förebygga brott. De menar att det snarare är helt tvärtom. Man hänvisar till forskning som visade att de ungdomar som gick på fritidsgårdar registrerades för fler brott än de som inte gick på fritidsgårdar. Artikelförfattarna skriver följande. Istället för att förebygga brottslighet genom att erbjuda en strukturerad och långsiktig engagerande verksamhet riskerade fritidsgårdarna att fungera som en kravlös samlingsplats för ungdomskriminella och kunde i sämsta fall öka ungdomsbrottsligheten. Forskningen pekade alltså på att fritidsgårdar inte har någon som helst påverka på det brottsförebyggande. I de sämsta fallen kunde de även öka ungdomsbrottsligheten. Men ändå håller socialdemokratiska och andra vänsterpolitiker fast vid den här idén som de verkar bara ha fått för sig. Något slags önsketänkande. De bara fortsätter och fortsätter att förneka forskningen trots att motsatsen har bevisats gång på gång. Vänstern, nu är det dags. Kliv ur er bubbla och börja se verkligheten.